gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre barn innan de unga tog vid. Och det spelades bättre barn på gräsplanen hemma vid. Bussen till Stadsparksvallen avgick 26. Jag hade med mig min pipa och ett paket kex. Södra låg på nionde plats när det blåstes i spel. Matchen började med att kocken passade fel. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Och det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Grimsås fick till ett skott som målvakten tippade ut. Och hörnan lades, men Nordström fick tag på bollen till slut. Södras anfall var bra, men mittfältet kom i kläm. När matchen var över hade Grimsås med sig två poäng hem. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Och nu jävlar. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid. Det spelades bättre boll innan de unga tog vid. Det spelades bättre boll på gräsplanen hemma vid.